Vatten. En av grundförutsättningarna för liv. För människor, djur, växter och träd. Men om det livgivande vattnet blir stillastående och marken syrefattig, då kan vattnet kväva liv. På 30-talet tog dikningen av torvmark fart i Sverige. Man ville vinna ny mark för skogsproduktion genom att sänka grundvattennivån. Man lyckades väl, för med dikningsåtgärderna skapade man förutsättningar för ytterligare 1,5 miljoner hektar mark att odla skog på. Från 1960-talet och fram till i början av 1990-talet dikades ungefär 15 000 hektar per år för att sedan upphöra nästan helt. Med tiden har därför en stor del av de här dikena vuxit igen och slutat att fungera och skogen har därmed fått allt sämre förutsättningar att växa. Den här filmen handlar i huvudsak om dikesrensning, det vill säga hur man rensar de diken som redan finns i skogen. Men vi kommer också att titta på skyddsdikning. Det är en åtgärd som i vissa fall används för att få upp ny skog på ett avverkat område. Behovet av dikesrensning är stort eftersom aktiviteten varit väldigt låg sedan början av 90-talet. Det här är en väldigt god ekonomi att hålla dikesystemen igång. Och tvärtom så skulle man kunna säga då att om man inte gör det så förstör man ju då de produktionsförutsättningar som man har i skogen. Det blir sämre alltså. Så att, och vi kan se att det finns stora arealer som är i behov av dikesrensning om vi tittar ut över de svenska skogarna. Uppskattningar visar att cirka 30-40% av dikesystemen i Sverige inte längre fungerar. Så det är åtskilliga hektar skog som därför växer mycket dåligt, eller inte alls. Att sänka grundvattennivån genom att dika har varit ett effektivt sätt att öka produktionen av skog. Ett för högt grundvatten leder till syrebrist för rötterna. Försöker vi då plantera en planta nära den här grundvattenytan, då går det oftast för den här plantan. Och den här lider ju då utav att det är för mycket vatten eller egentligen av att det har blivit syrebrist för rötterna. Rötterna kan inte växa när det är så här fuktigt. Och det här är då absolut nödvändigt att få bort det här vattnet för att plantan ska växa. Men vad händer då under marken? Jo, när diket är rensat och fungerar väl håller sig grundvattennivån på en lagom nivå. Träden växer bra eftersom markens porer fylls med både syre och vatten, vilket är livsnödvändigt för rötterna. Men med tiden slammar diket igen och fungerar sämre. Då höjs grundvattennivån och de rötter som finns längst ner i marken kvävs och dör av syrebrist. Träden växer då långsammare och hela trädet kan rent av dö på grund av brist på syre. Risken för andra skador ökar också, framförallt att skogen blåser omkull eller drabbas av insektsskador. Men när grundvattennivån sänks genom att diket rensas kommer syre åter ner i marken. Träden kommer då att återfå ett större och ett väl fungerande rotsystem som kan ta upp vatten och näringsämnen på ett effektivt sätt. Undersökningar som gjorts visar att återhämtningen kan ge en tillväxtökning på upp till 20% efter att diken rensats. Planeringen bör ske i god tid före rensningen, helst tillsammans med den som ska göra arbetet. Det är nödvändigt att gå ut med dikena och anteckna behovet av rensning. Kanske behöver inte allt rensas. Ibland räcker det med att man rensar uppsamlings- och utloppsdiken. Dikesrensningen bör ske så att de stabila dikeskanterna med vegetation bevaras. Då tar det längre tid innan diket slammar igen. Och det minskar också transporten av slam till vattendragen nedströms.
Bevara i möjligaste mån träd kring diket eftersom beskuggningen minskar vegetationens inväxning och förhindrar en ökad vattentemperatur, vilket är gynnsamt för de flesta vattenlevande organismerna. När ska vi då rensa våra diken? Rensningen ska utföras då diket inte längre fungerar. Lämpliga tidpunkter kan vara direkt efter en slutavverkning eftersom inga träd längre suger upp vatten. En annan lämplig tidpunkt kan vara vid första gallringen eftersom grundvattennivån också stiger när träden blir färre. Att hålla en jämn vattenbalans i marken är mycket viktigt både för plantornas överlevnad och skogens tillväxt. Dikesrensning får göras till dikets ursprungliga djup och läge. Det betyder att vi får återställa diket till det ursprungliga skicket som diket hade när det var nygrävt. Om rensningen allvarligt kan påverka naturmiljön ska anmälan göras till Skogsstyrelsen senast 6 veckor före utförandet. Det kan vara svårt som markägare att avgöra vad som kan innebära en stor påverkan på naturmiljön. Och det är därför alltid bättre att begära samråd en gång för mycket än en gång för lite. Det finns några huvudskäl till att inte dikesrensa. Av miljöskäl bör man inte rensa. Diken som går genom en värdefull naturmiljö och där de ursprungliga värdena fortfarande finns bevarade. Det kan till exempel vara diken som går genom ett alkärr eller en gransumpskog. Gör då ett uppehåll i dikesrensningen när den går genom hänsynsytan. Av miljöskäl ska du inte heller rensa diken ända fram till sjöar och naturliga vattendrag. Man måste också se till att skapa slamfickor eller vegetationsfilter för att undvika att finsediment når vattensystemen. Det finns också ekonomiska och produktionsmässiga skäl att inte rensa vissa diken. Undvik att rensa diken som inte haft en produktionshöjande effekt. Det finns åtskilliga exempel på dikningar som gjorts på näringsfattiga marker med tjockt torvlager. Dikena dränerade inte tillräckligt och marken var alltför näringsfattig för att åstadkomma en hög produktion. De här dikena bör naturligtvis därför inte rensas eftersom det inte kommer att innebära någon ökad tillväxt. Dessutom finns det ofta höga naturvärden på dessa områden. Undvik att rensa diken i mycket växtlig skog där den biologiska pumpen i form av trädens avdunstning är tillräcklig. Men när skogen avverkas är det däremot ofta helt nödvändigt att rensa diken. Behovet av rensning kan variera mycket utmed ett dike eftersom förhållandena kan vara olika. Precis där vi står här nu så har vi valt att inte dikesrensa, och det är ju just för att flödet fungerar och vattnet rinner här. Men det finns andra delar av det här diket där det har funnits ett behov, så att vi går upp och tittar på det. Nu har vi då flyttat oss längre upp i det här dikesystemet, och ut med den här sträckan så hade då diket växt igen och fungerade inte längre. Och därför så har vi nu valt att dikesrensa det här, och vattnet rinner på bra återigen. Nu har vi förflyttat oss en bit ännu längre upp i dikesystemet, och som ni ser är det inget jättestort underhållsbehov här, men grenar och kvistar och löv börjar ändå att täppa igen diket, och med enkla åtgärder kan man göra stor nytta. Ja, här långt upp i diket finns det ingen anledning att ta in en maskin eftersom man med ett enkelt redskap lätt kan rensa undan löv och annat. Om du då och då ser över dina diken och samtidigt rensar undan ris och löv, så kommer diket att fungera bättre och i många extra år.